Hej och välkomna till Sundhult. Det är fortsatt bälgracing här. Både jag och Hanna har ju pratat om det i tidigare filmer. Idag ska ni få hänga med när det både är snö och snön har töat bort. Och lite mer om hur det ser ut här och varför vi gör som vi gör. Har jag precis öppnat upp till nya balar här nu. Så nu är det lite stökigt här med de med högst rang vill äta först. Runt balarna här. Kall morgon. 8 minus idag också. Har det varit? Ska det bli mildare? Men här var den här ytan då som vi öppnade upp senast i den förra videon. Här kan man se då hur de har betat ner de här tuvorna som ni såg på den filmen. Så ser ni att det har blivit snö där. Det är också exempel på hur de har betat. Och så ser man här hur gränsen mellan det som här gick stängslet innan då. Det syns ganska tydligt, så det är lite högre här. Så nu gör de upp lite. Springer runt, tar sig en nypa och så byter de. En liten stund tills de har de som är högst i rang har fått. Så att de är någorlunda nöjda här. Och vissa inser att det är lika bra att vänta lite längre. Det blir mat sen. Och ni ser här hur de gödslar här vid där de har ätit. Och så fungerar det ju när de är vilda. Då rör de ju sig över steppen, eller alltså betesdjur. Eller de har rört sig över markerna i en jord. Och då var det ju egentligen så att det var rovdjur som höll dem ihop. Medan vi här använde elstängsel för att lite imitera det. Det blir lite skillnad nu när vi släpper upp bit för bit. Men på sommaren när de rör sig över de stora ytorna här så har vi delat in dem i små hagar och rör dem steg för steg. Och då blir det som de gör naturligt att de rör sig över, äter på ett ställe och så gödslar de lite. Och så går de vidare till nya marker, äter och gödslar och så går de runt. Och så någon gång framöver så kommer de tillbaka till samma yta då igen. Och vi vill ju att det dröjer gärna en 60 dagar innan de kommer tillbaka. Beror lite på vad det är för säsong och hur gräset växer. Hur snabbt man rör dem då fram och tillbaka över markerna då. Men det är så det fungerar. Och det här bygger då bättre jord. Man ökar jordhälsan, får ett mikroliv. Vi behöver inte köra lika mycket traktor, går inte åt lika mycket energi och så. Med att hantera balar och foder och djuren klarar sig mycket bra här ute själva. Se här, beta lite på det som finns. Och skrapa fram. Vi använder energin på bästa möjliga sätt. Vilket är ju väldigt aktuellt i Sverige idag, att vi ska vara energieffektiva. Och vi är ju energieffektiva här på det sättet vi har djur. Bye.
Nu har det gått ytterligare, vad är det, 4-5 dagar sedan jag var här senast när det var snö. Snön försvann igår egentligen. Vips och happ, nu har vi nästan 5-6 plus grader. Marken är fortfarande frusen så vattnet går inte ner. Men det gör oss inte så mycket för att här brukar det vara ganska blött. Och nu när det har varit en riktigt kall period så bär det ju bättre och djuren har gått här på och trampat till tuvor. De betar av de höga tuvorna och så, tuvtåtel och veketåg och annat som är här. Och det, de gödslar ut med, som jag sa senast så går de liksom framåt hela tiden. Så de gödslar där de har ätit tidigare. Så hela det här området är bearbetat på ett jättebra sätt av fossilfri kraft genom våra djur som äter gräs som drivs av solenergi via fotosyntesen. Och vi har ju tyckt då tidigare att den här ytan här är hyfsat bra, har sett ganska bra ut och inte så mycket veketåg. Men nu när vi jämför det området med detta området så ser det ju inte så trevligt ut. Men det blir bra. De får två nya balar här under dagen och så bearbetar de den biten där. Sedan går vi över på den andra sidan här som egentligen har varit väldigt bra tidigare. Men vi hade uppehåll med att ha betis i något år och så och då förändrades hagens växtlighet en hel del. Och det blev mer veketåg och så på den biten. Det är ju jättesmart egentligen att börja använda den här metoden på de bitarna som är bra från början. Att de ska ge mer. Det är lättare att få en bra mark som ger en hel del att ge ännu mer och boosta den. För att då förlänga de här betesäsongerna. Men vi visste att vi ville ha i ordning den här för den är liksom en länk emellan. Så därför ville vi bearbeta den här biten först. För att verkligen få en bra yta att kunna ha djuren på här under vintersäsongen. Mycket bättre än så här kan det inte se ut. Här ser man ju, här har djuren nu fått en bal, en bit in där då. Och de har ju betat ner alla tuvor och trampat ner. Visserligen dragit ut lite av balen men det gör ingenting för det blir näring till mikrolivet. Och de har gödslat lite där. Medan du på den här sidan då ser att här är ju tuvtåtel, veketåg, marken är ojämn och så vidare. Så den balen de kommer att få här senare idag, det kommer att göra att vi kommer att bearbeta det här området också.
Det gick finemang att få in balen här. Så Johan körde in med den lilla balvagnen. Och med liten traktor och liten balvagn så bär det ganska bra. Nu har det ju varit riktigt kallt innan, så nu bar ju marken extra bra just nu. Men de såg också att de väntade tills jag hade dragit in stängslet innan de kom över hit och tog sig an de här balarna. Sedan är det ju de som är högst i rang som får första king på att komma åt och ta foder ifrån balen. De andra hinner fram kanske ta ett nafs och gå undan och så kan de äta den liten bit ifrån. Vissa väljer att när vi öppnar upp den här nya delen att gå på det gröna som finns på marken och börja beta då veketågen och tuvtåtel och så som finns här på marken. Så detta är sista delen av den ytan vi har här som de kommer att få balar på. Sedan så kommer de att få en yta här vid sidan till vänster om kameran egentligen där vi ska sätta ut balar nu. Under närmsta dagen så sätter vi ut balarna där medan det fortfarande är lite tjäle i backen så att det blir liksom det bär bra, så kan vi ställa ut de balarna och planera hur vi ska ge dem. Vi vill ju köra så lite traktor som möjligt för att minska att det kommer ut koldioxid. Även om vi kör med HVO så är det ju koldioxidutsläpp ifrån det. Så vi vill köra så lite traktor som möjligt. Därför vill vi ha så lång betesäsong som möjligt och ge så lite grovfoder som möjligt. Grovfoder kör vi ihop med traktor och det betyder ju förstås att där blir det utsläpp också. Sen har vi ju plasten runt som man gärna skulle vilja bli av med, som är runt balarna. Så här finns det ju plats för tekniska innovationer, tänker jag. Det är jättespännande om man kunde innovera där. Snarare än att liksom fundera på hur man ska köra runt med små autonoma robotar. För det här är ju våra autonoma robotar. De är ju, går på fyra ben, klipper gräset helt självständigt. De får energi från solen medan de betar för att fungera och driva det. Så, och ladda sig själva på det sättet. Så jag tycker det är toppen. Innovationen är, hur kan vi få ut de här balarna på bästa möjliga sätt utan utsläpp? Och hur kan vi dessutom då slippa plast och sånt runt? Självklart så behöver vi hitta på sätt att skörda grovfodret också för att göra det bättre. Då är det bara att förbereda nästa bit där vi ska köra bale grazing här nu. Och då gör jag det och så säger jag hej hej från Sundhult.